Welcome, ministers, ambassadors, actually, and all Arctic friends. We have a lot of friends in this room today. We've had an extraordinary morning. We've had an extraordinary session talking about the science of Arctic. And I have been asked also to introduce this session, to bring you back to the Arctic context, to get you back to the feeling we need to have in the room when we are talking about these really pressing issues, interesting issues about climate and environment. But just to say also to the ministers and the ambassador, a lot of the discussions today, this morning and also in the session before, we're really focusing on a lot of the opportunities also in the Arctic, collaboration, regional development, and how different actors live there, are active there, and are part of the global community. My presentation, that hopefully will work, and I'm a scientist by background, of course, I should say that. I'm the executive director of the Stockholm Environment Institute, and you know, we love graphs and pictures and so on. I have a lot of slides, but what I've done, I have put them to automatic shift. So it will be 6 minutes and 40 seconds, approximately. So let's start. The environment of the Arctic. I asked a lot of people to send me pictures. This is what we quite often think about. But as we said this morning, the Arctic feels sometimes quite far away here in Stockholm, about 1,000 kilometers. But actually, that is very close. And if we only go back about 9,000 years, we were in the center of the Arctic, in the last ice age, the last of the 25 ice ages over the past 2.5 million years. And the amazing research of paleoclimatology and geomorphology have shown how in only 10,000 years we went from an ice age climate to the Holocene, what we have today. So I will show you this slide. Look how the ice is shrinking very rapidly. This is climate change, not human induced, but still climate change and a rapid change of the environment. So about 9,000 years ago, the ice was gone. Of course, can this tell us something about the future? Well, we have a lot of variability in the climate, in the Arctic environment. We have tree rings today showing us these changes. This is the recent changes. Look at March 2016. Look at the record temperatures we have. And this is only 1 degree above the normal. And in the Arctic, as we could hear before, we have already about 3 degrees above normal. And if we look at a map, this is how it looks like. 2015, it looks very red, it looks hot. And even if we look at the historical record here, that doesn't work because of... If we look at the historical record, it's a unique development in the last 10 years, a rapid change in the Arctic environment. These changes are, of course, translating into enormous changes in the various systems in the Arctic. Look at the ice cover of the Arctic Ocean, and this is actually put it in a slightly longer context than we normally use, about the last 1,000 years. And you can see the drastic shift in the last 30 years of Arctic ice cover. The Greenland ice sheet melting in the summer, when we have summer melt. This is the blue curve, it's the normal. The red curve is what we had in 2012. Is this the new normal? We can ask this question, is this the new normal? And if technology is with me this year, no, this time, we'll see. Look, internet is working. We can see how the ice cover is changing now daily. And the solid line is the average. The dotted line was 2012, when we had an extremely low ice cover in the Arctic Ocean. And the red line is so far this year. So the shifts are extraordinary in the Arctic environment. But the Arctic is not just about science, it's also about people living there and different activities. And we will talk about environment and climate in this session. We have traditional uses of the environment. We have new businesses, new economic activities that we talked about this morning, with positive impacts, but also quite often in terms of environment with negative impacts. We have that also in northern Sweden, and we're also aware of the harsh environment to actually have business activities in the Arctic.
we have modern activities that we of course look at with more positive eyes, but also with a lot of impacts. We have water resources and we have scientific research infrastructure that helps us with planning. We had Tarfala, we had Abisko that we talked about before, unique scientific infrastructure that gives us the basis for informed decision making. And then we take a breath again and we enjoy the environment of the Arctic and having a chance to look at some of these changes. As we could hear in the session before, we have unique time series, not least in northern Sweden, thanks to the fact that we've had this research infrastructure in place for such a long time. This is a picture of the Tarfala Glacier in Tarfala. From the same spot, a picture has been taken on the same day every year since 1969 to give us a unique time series of changes in this environment. And I ask you to look into the middle where you don't see right now any rock coming out of the ice, and you can follow that. And what you will see is natural variability. The glacier is shrinking and growing with colder and or warmer weather, or also depending on the precipitation, because it's not just temperature. But look in particular what happens the last 10 years. And we can do that in silence. You see the bedrock coming out and look at that area and it disappears. This is of course just natural variability. And the question is if the last 10 years are extreme or not. Well, by the way, we will soon change to color. And now we're coming up to our own days. And look in the middle. So this was our moment of silence for a shrinking and disappearing glacier. And only unique long-term records can give us this insight and really demonstrate how rapid these changes are. When you saw the first movie of the shrinking ice sheets, they were of course enormous. It took thousands of years. And now we are talking about decades and even less than that. Let me continue, if it works, yes. So the infrastructure in place, and sometimes even the small-scale infrastructure, having long-term measurements is extremely important. And one thing that struck me when I worked at the WMO, the World Meteorological Organization, was how quickly a lot of this infrastructure is disappearing in the world. We are talking about how afraid we are of climate change. At the same time, almost half of the meteorological stations in the world have disappeared over the last decades. This is catastrophic. But we are now building bridges, bridges of collaboration. And these bridges of collaboration is celebrated through the Arctic Council, but also involves bridges between people, between knowledge. And in that slide, which is still up there, when we started the Arctic Resilience Assessment Work, which is a collaboration between SEI and the Stockholm Resilience Center, it was really starting off by building bridges between traditional knowledge and scientific knowledge through communication. So the Arctic Council, the collaborative approaches, is actually something of hope for the future. So let us all say happy birthday to the Arctic Council. Nobody has done that yet. I'm sure this council, it has many exciting years ahead of it.
we could sing, but let's skip that. It takes a bit too much time. We are now going into the session, but I hope you feel you are in the Arctic and a bit nervous about some of the changes there. Let's go back now to the politics and invite our ministers. Can you turn that off? So, ministers and ambassador, if I could ask, first of all, Minister Margot Wallström, foreign minister, to join us here on stage. And we have a tradition in this room. Every time someone is coming up, and I know for politicians, this sometimes feel a bit strange. We give you an applause even before you speak. So, please. Maybe to be on the safe side, that you applaud in advance. Ambassadors, excellencies, ladies and gentlemen, dear friends, happy birthday to the Arctic Council. I join you in saying that. Arctic friends. The Arctic is really an integral part of Sweden, as well as of our neighborhood policy. It's a core interest for us to preserve the Arctic as a region of peace, stability, and cooperation. And today's conference, I think, is an occasion to celebrate the 20th anniversary in a relevant and constructive and good way. The success of Arctic cooperation probably has many explanations, but I would like to highlight four of them. The first is respect for international law. The second has to do with the functioning and truly multilateral cooperation amongst Arctic states. And I think that this has been historically demonstrated in an ability and a readiness to identify common interests and win-win situations. The third point is evidence-based politics. And maybe this is an example of that. And also, fourthly, that the Arctic Council is a functional body for regional dialogue. The Council gains additional strength and legitimacy through the permanent participation of six indigenous groups, including the Sami. 20 years of cooperation in the High North has taught us that functioning international cooperation as it is practiced within the Arctic Council, can provide peace and prosperity. The long-standing bilateral cooperation between Norway and Russia on fishery in the Barents Sea is a good example. And there was a time when unregulated competition risked causing irreversible to the population of cod and other species in the Arctic. Now, following years of close cooperation between the two countries, a rational system of joint management of fishery resources has been put in place. And according to recent evaluations by ICES, that is the International Council for the Exploration of the Sea, they assess, and I quote, the largest commercially exploited fish stocks, and that is capelin, cod, and haddock, are now harvested at fishing mortalities close to those in the management plan and have full reproductive capacity. And this is a very positive development and will, I think, in turn give higher quotas for fishermen from Russia, Norway, and other countries. A good example of how you can manage also this kind of cooperation and these kind of plans. I think it will inspire and lead us onwards. It shows the strong link between the cooperative spirit among the Arctic states on the one hand and our commitment to sustainability and economic development on the other. Economic development and the sustainable management of the Arctic environment must go hand in hand. So, ladies and gentlemen, dear friends, the Arctic region is not an isolated land of ice, as much as we prefer to show pictures of that. It is not only wild landscape and harsh landscapes. It is a region very much defined by the people living there. The Swedish Arctic is reindeer herding, for sure.
important mining and top universities. It is breathtaking environments and popular tourist destinations. It is Facebook storage and space industry, all at the same time. And the North has the right to develop, and its people have the right to lead good lives, just like any other part of Sweden and our population. And this underlines again the need for sustainable development, economic, social, and environmental. I myself come from the north of Sweden, and I have to admit I even own a snowmobile that I enjoy very much. So I think I know a little bit about what I'm talking about. Jobs and schools, well-functioning infrastructure, and respect for nature are necessary. And tomorrow I'm going to Norrbotten to continue this discussion about the future of the Arctic. The theme of this panel is the environment and climate. And last year, when I was at the Arctic Conference in Anchorage in Alaska, I was again reminded through Johan Rockström of the long-term effects of the Exxon Valdez oil spill in 1989. The lingering impact of such a catastrophe has remained a burden for the restoration of wildlife, as well as vital microbial organisms some 27 years later. And the environment of the Arctic is magnificent, yet fragile. It is overwhelming in its importance to us, our planet, and ourselves, and at the same time so vulnerable to man-made disasters. Environment and climate is an important topic on the Arctic Council's agenda, and it is an indisputed fact that climate change, if not slowed down, and I'm sure we will hear more from the Minister Romson, will irreversibly change the Arctic as we know it. It will destroy living conditions and accelerate negative trends globally. The consequences would be devastating. Now should therefore be the time, in the spirit of COP21, to further raise our level of ambition in the Arctic Council, to stop global warming and environmental degradation. I'm pleased to note that the US chairmanship has put the climate and COP21 in a prominent position on the Council's agenda, and I hope that we will now take the next step and turn these intentions into concrete action. We can look back at 20 years of successful cooperation in the Arctic Council. It gives us a solid foundation to build on when facing our common challenges. Let's assume political leadership and get down to business. There is a lot to do, and by working together, I'm sure we can continue to achieve a great deal. So again, happy birthday. There are many important years and a lot of work to come, and thank you for listening. If I could just ask a quick follow-up question, as you mentioned, which is interesting with the dynamic between the global multilateral negotiations in terms of climate and the success in Paris and COP, in a way, it can also stimulate increased ambition in terms of the Arctic Council, as you said. Could you elaborate on that? How could the climate negotiation success be translated into more action in the Arctic Council? Well, it's another proof of the need for political leadership and political will to start with. It's another example of how you have to get together to solve very practical problems and do it step by step. I think that this is really the whole Arctic is an illustration of climate change, because this will be sort of the most visible, the most immense proportions, and also the immense impact on the rest of this globe if climate change is not dealt with and tackled. And I hope that it will serve also as an inspiration of what can be achieved if leaders come together, and if we also start to break it down into very concrete actions. There is already such an agenda that is in the interest of all countries. So we have to find what is in our interest. I think it was only when
Don't lure me into starting on climate change, because I used to work on this for many years in the Commission, but it was not until we actually had a price tag put on climate change that we could see leaders take it seriously enough. It was only when there was a price put on what would happen. So there can be no business as usual. And this is clear also for the Arctic region. There can be no business as usual. We have to be very careful. And if we still, after 27 years, are seeing the effects and paying the price of an oil spill, of one single oil spill, although big, what would it mean if we would continue with these kind of activities and something happens? So we have to weigh and look at sort of the win-win situations instead, while doing it in a way that includes also indigenous people, to make sure that the people who want to live there and are supposed to live there can also have a life and a good life as anybody else. So I hope that is how... But there is one more thing I think we have to take into account, and that has to do with this region also and climate change as a security problem. I can see it already now, how this also demonstrates that the link is there between security issues and what we do for the environment and climate change. Thank you very much. And I can say in the previous sessions, also when we talked about research, the whole issue of security also comes back, and how we can build bridges also through science and collaborative approaches, of course. I think Sweden at that meeting in Anchorage in Alaska, I think Johan Rockström, and also with your sort of contributions and with your help, he made an impact and an impression on everybody there, including President Obama himself, that I think it left them speechless. And we've had some collaborators who actually had to go out and breathe after some of his speeches, because it creates such a trauma in fully understanding the effects of what will happen to the environment and to humanity if we don't manage and stop climate change. But I should say, we don't want to make you speechless. We want you to make the right speech. That's the thing. That's what we are after. But anyway, that's great. Thank you very much. Thank you. So maybe we can be joined now by our second minister. I understand that I've not been in politics, but it's always unique when you manage to have two ministers standing side by side. And the Arctic is helping us with that, building bridges also here in Sweden. So I would like to invite Åsa Romson, Minister for... I don't think we need a bridge. No, I know, but I was trying to be a bit... Minister for Climate and the Environment and Deputy Prime Minister. Åsa, do you also think climate is important? Please, the floor is yours. What kind of question is that? The floor is thank yours. You. Thank you very much, and thank you, Margot, for also introducing on the theme of environment. Ladies and gentlemen, Ambassador, Excellencies, dear friends of the Arctic, it's also for me a big pleasure to be here and to engage in this very important dialogue. And as I think I can echo much of what foreign ministers just said, and just underlining how important those issues are for the Swedish government. And since the Arctic Council indeed is a key role playing in a lot of our work, and what we can see is a positive agenda for the development in the world. As we saw, and also thank you, Joanne, for the pictures in the beginning, because of course it's taking the breath out of some of us, but also I think putting in the right place what issues is actually at stake when it comes to climate and environment. 2015 was the warmest year recorded in history, and climate change is threatening millions of lives all over the globe, livelihoods across the whole globe, and it's truly the challenge of our time. The temperature in as was mentioned in the Arctic increases much more than the compared to the rest of the world. The decline of the Arctic Sea, as we saw, is probably the most, I think those pictures are the most visual sign of the present warming of the globe. And as you might have seen, the current curve, the red line there, was the lowest we have been seeing. It is unprecedented in measurement history. Temperature in the northern Sweden, a part of the Arctic, is already increased 2 to
to 2 to 3 degrees and are affecting the environment, the economy, and the way that we live. It's not just a natural science effect. It's an economic effect, and it's an effect, a human effect. Peoples of the Arctic are directly, which the ones that are directly dependent on environment for the producing their income, like reindeer herds in Sami people, but also other peoples of the Arctic, are very exposed to these changes. And I think that's important that that knowledge is also brought into the work of the Arctic Council. Considering the environmental challenges in the Arctic, the Swedish government decided to work for strengthening and improving security and environmental protection in the Arctic, as was mentioned by Foreign Minister. Our ambition is to ensure that development in Arctic will be environmentally sustainable, and we have identified three main priorities for that. That's the climate effects, efforts of the climate change, that's biodiversity and ecosystems, and that's resource management. So firstly, we should enhance climate efforts, and that's very clear. The Paris Climate Agreement is a turning point in the global efforts to combat climate change. And I can say that on the government decisions today, Sweden decided to sign the climate agreement. You weren't there because you were occupied at different other important meetings, but that was a decision of today. And I think the decisions coming now on countries that are underlining the importance of the Paris Climate Agreement will be important for the global cooperation. We have to show leadership also in the Arctic states that can and should do so by deepening cooperation to reduce greenhouse gas emissions. A reduction in emissions of the short-lived climate pollutants remains a priority in this work, but the cooperation needs also to be broadened, and it's therefore very welcoming from the initiative taken by the US in the Arctic Council chair to try to find new areas of climate cooperation. So, secondly, we need stronger protection of biodiversity and ecosystems, as underlined in the Arctic Biodiversity Assessment. The Arctic Council has shown that biodiversity in the Arctic is under threat, and I've seen much more threatening pictures than the ones you were showing in the beginning. But it is also a positive side, and we were seeing some of those positive pictures, which I think can engage more people for the Arctic biodiversity, and that is that it's still possible to preserve large, relatively unaffected ecosystems, both on land and in sea, if the measures are taken now. So now is an opportunity still to do these protective measures. It's an opportunity, actually, that for our future generation, we cannot miss, because it's now we're having this opportunity. Unfortunately, there is a lack of mechanisms to take decisions on several of the management measures needed to safeguard the unique Arctic marine environment. The Swedish government therefore promotes actions aiming on protecting marine biodiversity in areas beyond national jurisdictions within the framework also of the UNCLOS Convention. We also support the UN initiative to elaborate suggestions for enhanced marine regional cooperation, and Sweden is participating actively in this work. Thirdly, we come to the resource management, and we need how to manage these resources of the Arctic in a sustainable way. Countries have agreed in the Paris Agreement that global warming must remain below 2 degrees, aiming at 1.5 degrees. That means that most of the fossil energy in the world will need to stay in the ground. That is the responsibility of each country to take necessary measures in order to achieve emissions reductions and to keep the global goals within reach. Burning fossil fuels will come to an end, and when we move to an energy system built on renewables, that will happen. The Swedish government is aiming at a fully renewable energy system and wants to become one of the first fossil-free welfare nations in the world. That's our contributions. Much of the world's remaining oil and natural gas resources must found now in the Arctic regions, where the risks associated with its extractions are very, very high.
as also Margaret, you were mentioning, robust regulation ensuring the highest possible level of protection of existing oil and gas installations are therefore needed, along with full financial cover for the costs that may arise in the event of an accident due to our historic learning experiences. This particularly applies in areas with permanent or temporary ice cover, where the risk of damaging biodiversity is particularly high. As the ice draws back due to climate change, new areas also open up. And to protect the Arctic Ocean, we believe that the commercial fishing in the central Arctic Ocean should not be allowed until regional fishery management are established. And the support amongst countries in the Arctic Council for such an approach is very, very positive. With that said, we are now together to celebrate the anniversary of the Arctic Council. And by doing that, let us not forget that we celebrating the past, we are also shaping the future of this region. Thank you very much. Thank you very much, Minister Romson. Also, thank you for, again, you know, broadening the agenda. We are talking about environment and climate in this session, and all these things are, of course, interconnected in many ways, as you are stating, natural resources, but also livelihood issues and so on. Sweden took the initiative when we were the chair of Arctic Council to really start an integrated work looking at Arctic resilience, which is of course a broader management response in many ways. And of course we are very pleased that the US decided to join as co-chairs of this work as well. And we had a presentation in Fairbanks not so many weeks ago. The response was very, very positive, overwhelmingly positive, I would say, to take this forward and really look into the possibility of look at resilience as a management framework. What is your thoughts about this work? What do you see as key things taking this concept forward in terms of management approaches? Well, firstly said that we are greatly honored in Sweden by having we managed to gather quite engaged scientific work on these matters, and that's also our contribution, of course, to the Arctic work that institutions like your institution and others can be working very extensively on new ways of coordinating work when it comes to resource management, ecosystem knowledge, with also more traditional biodiversity and climate change efforts. And I think this is very important, and that's also brings the role of Sweden in the Arctic Council, coming with knowledge and cooperating with institutions, scientific institutions, giving the Arctic Council work a very solid ground, and therefore is why I think it could prosper being very successful. It's highly important, but also to think in the ways of bridging over the policy different areas, because that is of course always been a challenge. Now, as was mentioned, in the concept of security in the Arctic area, which is now integrated in our concepts of how to both why cooperation, but also what is the challenge to cooperation and to the environment and activities in the Arctic. So I think resilience in such is brought both being science based and how to for politicians and policy people. Bringing new knowledge into how to bridge between different policy areas. I think that's very important, and especially in such an interesting work as Arctic Council, because it's also covering different areas. I'm used to going into these international negotiation of very specific environmental issues, and of course sometimes you feel a bit like, where is society, you know, where is economy, where is the activities that actually is behind all this, and sometimes you, even if you know you need expert knowledge, you also need the knowledge how to bridge those areas. Thank you very much. Excellent. Thank you.
And I'm very pleased to introduce Ambassador Azita Raji from the United States, quite recently joining us here in Sweden, if I may say that. We're very pleased to have you here. And as you said, you know, also the strong collaboration that we have now in terms of research in the Arctic, long-standing, but of course particularly important since the United States also holds the chairmanship of the Arctic Council at this point. So if I can invite you, Ambassador, to give your short remarks as well. So please, give her an applause. Thank you very much. And as I'm not a politician, I welcome applause both before and after. Is that all right? Thank you. Minister Romsø, Minister Wallström, Dr. Kulin Shana, it's really an honor for me to be here with you all to talk about this important topic at the Swedish Institute of International Affairs. And as you mentioned, I just got here a few weeks ago, and this is my first public speech, and it's no surprise that it's no accident that it's here, given that it's such a vital topic. I'd like to begin by recognizing Sweden's leadership on the Arctic Council, particularly during its chairmanship, which was recognized as a resounding success by all the Arctic Council members. Sweden has been on the forefront of Arctic environmental issues, and through its long tradition of Arctic scientific research, has really helped the world understand the impact of Arctic climate change on the overall global climate. As an ambassador, new ambassador here, I've learned much about the Swedish chairmanship in recent months, and I'm very impressed by the list of accomplishments, and I'd like to mention them because they're very impressive. As many of you know, presiding over the selection of inaugural director of the Arctic Council Secretariat, concluding a historic oil spill prevention agreement, publicly framing the debate on short-lived climate pollutants in the Arctic, and working to resolve the issue of pending application for Arctic Council observer nations. Sweden took a balanced approach to their chairmanship and sought to approach the Arctic issues in a way that allowed a conversation on economic issues, the economic and living conditions of the indigenous peoples, as well as the desire to protect the environment. And we in the United States have studied and learned from your successes and your approach and your experience as chairmanship, and we've attempted to integrate your best practices and the lessons we've learned from you. So we look forward in that regard to chairing the Arctic Council. Human-induced changes in the Arctic are occurring at an unprecedented scale and rate, and these changes affect all of us. No one country can manage these challenges, and which is why it's imperative that we all think of ourselves as one Arctic, with shared opportunities, shared challenges, and shared responsibilities. That is the theme that Admiral Papp has continually stressed since the U.S. began its chairmanship of the Arctic Council last year. Arctic glaciers and Greenland ice sheet are decreasing substantially, and this, coupled with the alarming warming of the Arctic waters, is affecting fisheries, driving global sea level rise that risks increases in flooding and storm change surges, not only in the Arctic communities, but coastal cities around the world. And as permafrost thaws, we're witnessing increased wildfires, collapsing infrastructure, and potential for the release of vast sources of carbon emissions that will accelerate global warming. Together, these changes are threatening food security, human and environmental health, and economies around the world. So the Arctic is without a doubt a priority for the United States. Last summer, President Obama made a historic 3-day visit to Anchorage, Alaska, and became the first sitting president to visit the U.S. Arctic. Part of the president's purpose for visiting Alaska was to take part in the Glacier Conference, which was specifically designed to bring more attention to the Arctic, to raise the profile of the issues in the United States, because we are an Arctic nation, and we want everyone to know that.
but also reaching out to other Arctic states for further collaboration. We were honored that Minister Wallström participated in Glacier Conference, and to celebrate the one-year anniversary of this event, the White House will be hosting a White House Arctic Science Ministerial to advance promising near-term scientific initiatives and to create a context for increased international scientific collaboration on the Arctic over the longer term. We need urgent action on a global and local scale to avoid irreversible damage, as you have both wisely pointed out, and tipping points that could impact Earth in ways that are difficult to see now and prepare for. That's why a key priority under the US chairmanship of the Arctic Council is to address the impact of climate change by reducing emissions, enhancing the resilience of Arctic communities and ecosystems, and building a strong scientific foundation in the Arctic, and at the same time informing the general public and educating them about the risks of climate change that's affecting the Arctic really at twice the rate as elsewhere in the world. Our chairmanship is focused on the drivers of climate change and the ways and means of addressing the impact and mitigating the risks to minimize the prospect of irreparable long-term harm to the Arctic and the world. We have to take sustained and quantifiable measures and action and to reduce these emissions. And during our chairmanship, the Arctic states are implementing the framework for action on black carbon and methane. Given the global nature of this issue, we're particularly pleased that several of the observer states in the Council are participating, joining with us, and to reduce these short-lived climate pollutants, which are disproportionately important in reducing and impacting the Arctic and reducing global warming. In addition, because these carbon pollutants are powerful warming agents, reducing their levels is one of the best opportunities we have for slowing the pace of climate change in the near future. Because of their nature, these emission reductions today are real. They have real tangible climate benefits within just a couple of decades. Methane alone is over 30 times more potent than carbon dioxide. And black carbon, as you know, it's also called soot. It's emitted elsewhere in the world, and it accelerates warming and lands in the Arctic and affects the lives of the indigenous peoples particularly powerfully by reducing sunlight and causing further warming. So it not only has a global effect, but also has long-term health effects for the indigenous population. So many of the solutions to reduce these pollutants are available today, and I think we plan on take advantage of those opportunities. So as I mentioned, the theme for the U.S. chairmanship is One Arctic, shared opportunities, shared challenges, and shared responsibilities. It echoes our belief that all eight Arctic states must work together to address the challenges of a changing Arctic, to embrace the opportunities that it presents, and to face the responsibilities that we all have as stewards of this important region. The Arctic will be one of my top priorities as ambassador here in Stockholm, and I look forward to using my term, my ambassadorship, to work closely with all of you and others in Sweden, both in government and other voices in other sectors. And I really very much thank you for having me here today. I look forward to continuing our conversation and collaboration. Thank you. I know we have to end this session at 4 o'clock sharp because there are other things on your agenda. But still, interesting to hear from the ambassador that the Arctic will also be part of your priority here. If I can just ask you a direct question before I maybe dwell into the potentials of even further collaboration between Sweden and the US in terms of the Arctic and the challenges there. You mentioned that one of the things you had, which I think is interesting, is public information, to really make the public more aware of climate change and the Arctic as well.
Can you say something about how climate change is actually already impacting in the US Arctic, Alaska, and how does it affect actually the population's awareness of these of the changes? US Arctic? Yes, absolutely. Well, the rapidly melting Arctic ice is changing traditional ways of life in the US Arctic. Some of them in very visible ways, you know, rising sea levels, extreme climate, weather, as well as affecting the rich biodiversity of the Arctic and fish stocks, and the changing patterns, migratory patterns of birds and so forth. It's also affecting the Alaskan community in very tangible and important ways. For example, the melting ice is leading to rising sea levels, not again around the world, but also there in coastal, they're experiencing extreme coastal erosion of some of their towns, and it's also having an effect on the infrastructure, roads and infrastructure that's in the ground that's being affected. In addition, one of the things that we are trying to do as part of our chairmanship to address those effects is to work with the local communities in improving telecommunications, infrastructure, and also really emphasizing the impact and the deployment of sustainable energy, renewable energy technologies. Because with that, we can achieve a number of things at the same time. Mm. We can help reduce the effects of short-lived climate pollutants, and we can create job opportunities and expand the local economy. And of course, these pollutants have long-term health effects, as I mentioned. So those are some of our priorities in and some of the ways that the Arctic change has affected the lives of people in the United States in the Arctic region. Mm. And it's interesting, I mean, you highlight exactly what also the two ministers stressed. I mean, this holistic approach, things are connected. We cannot just talk about individual issues, the frustration that Romsom felt sometimes in negotiations. I recognize it. Really the holistic approach. We have now a long traditional collaboration, not least in research, as I mentioned, but I know also in terms of Arctic exploration, Odin, etc. It's an important factor as well, very expensive infrastructure. Are there other areas where, if you look ahead a little bit, where you think a stronger collaboration, Sweden, US, and in the Arctic Council, will be necessary in order to address some of these challenges that we see ahead of us? It can be climate, it can also be others. Are there some examples you would like to stress? If I can ask the Minister Wallström first. First of all, thank you very much, Ambassador, for announcing that you will arrange this scientific seminar and follow-up to the Anchorage meeting. And I think this is, again, an area where we all see that there are benefits from all countries involved and all members of the Arctic Council. And let me also say, as a foreign minister, how important it is that Russia is on board, that this is one of the platforms and one of the fora where Russia is still taking active part and have been very constructive and cooperative. And we cherish that and value that enormously. And we have to be take care of that. And I think that this is definitely an area where we see there is so much more of research to be done and a follow-up. But maybe you have already mentioned some of these areas. I think transportation, logistics, communication, all of that will be increasingly important because it will affect so much if you build infrastructure, or the fact with climate change you will see infrastructure also disappear, or it will be so much, it will be changed drastically. So what about these areas, not to talk about all the environmental topics that I'm sure Åsa can say something more about, but I think you've already mentioned the most pressing issues. How to create a livelihood for people in the Arctic region? And again, of course, these are not disconnected, the livelihood issue, the environmental issues, exactly. So Minister Romsson, your reflections also when we listen to the ambassador, and also in terms of potential stronger collaboration.
Well, let me just add, I'm also very, very pleased with the U.S. Program and approach to sharing the Arctic Council. It feels like this will be an even more important in the coming years than even though it has been important in the 20 years that has gone for the Arctic Council. As referred to in the science and environment field, I also want to echo what I think our colleague Helene Hellmark Knutsson, the Minister for Higher Education and Science, told earlier, because I also recognize the strong cooperation on the scientific field, where we actually, through science, also find new ways of cooperation also on scientific infrastructure like the new with the boats and with the research management that can come. But I think, as I mentioned in my first wording, that for biodiversity and for the challenge we have, that now is the opportunity also to do some protection in the area, and that we see that we might need to use what international tools there are, and also maybe extend the Arctic cooperation into some of the other areas in the conventions that we can also work together. And I know, and pleased to see Ambassador of Norway, that in the Nordic cooperation, we do try to also see the Arctic issues as a hub to discuss where we can use different. So not seeing an isolation for every Arctic issue is not isolated, only discussed in the Arctic Council. There might be Arctic issues discussed also in other forum, and that we can keep our friendship and cooperation also in those forum, I think is important. It's interesting also, and this came up also in the recent senior Arctic official meetings, the fact that it's a very complex governance landscape in the Arctic. It's not just the Arctic Council. There are so many other mechanisms that we also have to relate to. And in terms of environment, it's not just the climate agreement. We have the Agenda 2030, the broader development goals, etc. But Minister Wallström, you wanted to ask a question also, which I... Had a question for Ambassador. I wonder if maybe taking on the chairmanship or the presidency of the Arctic Council, that will help to convince some of the climate skeptics, if they are still around in the US, about the need to also combat climate change. Because I think I don't know if it's you or if it's you or the other Yuan. It's one of the Yuan. One of the Yuans described it as the Arctic Council is really the cap that you put on the head, like the cap you put on your head to protect yourself against the sun rays or something dangerous that comes from outside. And if you lose that cap, you know, it will be very, very hot. Your head will be very hot and it will be dangerous for the world. And I wonder if you think, well, first of all, how you judge the fact about climate skepticism in the U.S. and if you think that this can really help to inform citizens in the U.S. as well about the importance of the work of the Arctic Council and how important it is, because it's such a living proof. I think it's an indisputable fact proven by science many times over that climate change is real, and that there are things that we can do to reduce its effect, and that if we don't, that the consequences are quite dire. And that is known to the people that have looked at the research and at the evidence and the science, many, many hundreds, if not thousands, of scientists around the world. So I'll leave my answer at that. I think, Minister Wallström, one point you're making, which I think the cap must be Johan. He normally uses different caps and so on. But isn't it a good symbol? I know, it's a very good symbol, because one of the things we quite often talk about is how other areas are impacting, of course, in the Arctic, like short-lived climate pollutants, black carbon and so on. But of course, if we have the melting sea ice, if we have melting glaciers, we change the albedo. So whatever happens in the Arctic will, of course, also have strong effects on the rest of the world. And that's negative, but maybe a bit positive, because it means that the rest of the world must be engaged. They cannot just say, well, it's happening up high north and it's just a few people who will suffer from that. For us, it doesn't matter. It's quite the contrary. So it's a very good point. So I have been told, actually it's 1 minute past four now, so I will probably never be invited to moderate a political session again, you know, 1 minute left. But still, I'd like us to take the time to give the two ministers and the ambassador
the first public speech. We look forward to many, many more. And actually also the U.S. Embassy, and now I take a personal chance here, the U.S. Embassy to also drive some of the science agenda in Sweden, because you have a tradition of doing that, inviting people into the embassy and having very interesting discussions and so on. So that's just a wish. Actually, we have had conversations about that, and we look forward to doing it, and I'm delighted that you think so. So let's have a dialogue about some of your ideas and what kind of platforms or convenings would be maybe most productive, and do that together. That's and wonderful. We would be happy to look at that. Thank you very much. So a warm applause. Thank you. So while we are shifting the scene a little bit, you can talk to your neighbor about the Arctic, if you want to, or something else. Är det någon ordning då? Stannar du eller? Stannar du eller? Nej, du måste gå. Vi ska ju, vi ses så snart. Vi har lunch igen. Vad sa du? Nu kommer ni få mer. Ja, ni kommer få mycket mer tal. Ja. Vi får börja mer än 5 minuter var. Sen kör vi bara mycket frågor. Det här fick jag inte att ställa in. Jag fick inte släppa in. Vi behöver inte den ens. Så. Så. Där. Alla har en. Här har du instruktionen på presentationen också, så att... Ja, det gör vi det. Är den här på nu? Hallå? Nej? Nej, det är väl den. Den är på, va? Okej. Okej. Nej, den hörs inte. Gör den det? Kolla. Ja, då så, då ska vi... Nu ska vi se. Hörs det någorlunda? Nej, det hörs så där. Är det bra? Ni är så trötta på att höra på mig i alla fall, så det spelar ingen roll. Det viktigaste nu, det är ju att vi har en fantastisk panel, så att nu välkommen tillbaka. Och så gör vi, även om de nu råkar stå här redan på scenen, så vet ni vad vi gör för att känna sig välkommen, eller hur? Yes, bra. Och med oss här har vi Lars Otto Reyesen, som är huvudsekreterare för Arctic Monitoring and Assessment Program. AMAP, som det kallas. Alla som jobbar i Arktis vet att det är bara, det är 10 000 förkortningar när man jobbar i Arktis. Det är, men i alla fall, det är hela. Och sen har vi Johan Sandberg, som är Sverigechef för forsknings- och konsultbolaget DNV, GL Energy, inriktning mot energifrågor. Vi har Lena Antila, som är enhetschef för internationella enheten, Länsstyrelsen i Norrbottens län. Det visar ju framåtanda att ni har en internationell enhet där också, så det är perfekt. Och sen har vi Nila Inga, som är styrelseledamot i Svenska Samers Riksförbund. Varmt välkomna, hörni. Vilken kickstart med våra två ministrar och en ambassadör som körde upp frågorna högt på den politiska agendan. Men som ni alla vet, så, som alla har sagt här under dagen, det måste bli verkstad också. Det måste hända något. Och det är ju nere på också den lokala regionala nivån som saker och ting händer. Instruktionen är, de har ungefär 5 minuter var för att introducera. Jag tänker inte hålla några föredrag nu, utan nu ska de prata 5 minuter var, introducera sina perspektiv. Sen är det frågor, och då ska ni ställa frågor. Och blir det inga frågor från er, då sitter vi kvar här till ni ställer frågor, helt enkelt. Så enkelt är det. Jag har inte sagt till dem någon som helst ordning, så att jag kan helt enkelt välja lite fritt, vilket känns väldigt skönt. Jag skulle faktiskt vilja börja med dig, Nila. Och det är inte minst därför att vi i flera tillfällen idag, så har man ofta pratat om
behovet av samarbete med ursprungsbefolkningar, deras viktiga roll, att de påverkas av de förändringar vi ser, men också måste vara en del och är en del av den utveckling vi ser i regionen. Så jag är nyfiken att höra ifrån dig vad du vill lyfta för frågor och också om du har någon kommentar till det vi faktiskt har hört här första timmen. Varsågod. Tack. Det är ju faktiskt imponerande att redan innan jag har börjat min presentation så nämns ursprungsbefolkning och renskötsel väldigt mycket, så att det gläder mig otroligt mycket. Att den arktiska regionen står inför stora prövningar, det råder ju ingen tvekan om. Klimatförändringarna är ju inget framtidsscenario, utan det är faktiskt någonting som pågår här och nu. Ursäkta, jag är lite krasslig i halsen, men urbefolkningarna på Arktis har levt i alla tider med samspel och med stor respekt för naturen. Vi lever enligt devisen att marken, den lånar vi bara av kommande generationer. Under lång tid har en omfattande kunskapsbas om vilka förutsättningar som krävs för att överleva upparbetats. Och den har ju förts vidare genom traditionell kunskapsöverföring från generation till generation. Men nu är det ju så att den här kunskapsbasens mest fundamentala grund är satt i gungning, och det är just på grund av klimatförändringarna. När förutsättningarna förändras är det mest naturliga att anpassa sig till det. Så har det alltid varit i alla tider. Det är väl ingenting som är statiskt, och det är ingenting som är komplicerat med det. Problemet med anpassningen den här gången, den är däremot otroligt mångdimensionerad. Det första och största är att det går alldeles för fort nu. Renen och renskötten, vi hinner inte med i svängarna någon mer. Inom renskötseln i Sverige har vi under den senaste 10-årsperioden märkt förändringar i klimatet som kanske inte kan tyckas vara så stora, men de får omfattande konsekvenser för oss. Och det är ju först och främst vintertid vi har problemen. I norra delen av Sverige är ju dessutom då marken snötäckt 8 månader per år, så att det spelar in ganska mycket. Renen är ett selektivt betande djur beroende av sammanhängande arealer och tillgång till varierat säsongsbete. När den ska hitta bete under ett ofta meterdjupt snötäcke så sticker den ner nosen i snön för att lukta på vad som finns där under. Och känner den ingen lukt så gräver den inte, och då strövar den bara vidare. Det är ingen rocket science i det inte. Men varma fuktiga höstar, väldiga temperaturväxlingar och nederbördsökningar leder till att det ofta bildas iskristaller eller islager i snön som gör att renen inte känner lukten av betet, även om det finns där. Vilket leder till svält. Så för att överleva vintern tvingas man oftare och oftare till stöd eller nödutfodring. Det här är ju någonting som kräver väldiga resurser, personella men först och främst ekonomiska. Och det är sällan ett förstahandsalternativ. En annan dimension av klimatanpassningen är behovet av att det finns oexploaterade marker att tillgå. I dagsläget har gränsen för hur mycket intrång man klarar av passerats för många av landets samebyar. Historiskt så kunde man anpassa sig till nya förutsättningar enklare, eftersom man helt enkelt kunde förändra markanvändningen. Det alternativet har exploaterats bort av ekonomiska intressen. Det leder också till minskad flexibilitet för renskötseln och en ökad störningskänslighet. Jag tänker lite på ordet långsiktigt hållbar utveckling. Det används otroligt flitigt. Men i min värld så betyder långsiktigt hållbart det är att bruka marken utan att förbruka den. Och utveckling, det är inte alltid synonymt med ekonomi. På det politiska planet så tänker jag att Sverige och de andra staterna i Arktiska rådet verkligen måste börja ta urfolkens ord på allvar. Kanske, jag vet inte, men kanske är det dags nu, om någonsin, att lyfta upp oss från observatörsstatus i Arktiska rådet, till exempel. Jag vet att det låter väldigt negativt, så jag tänker vända det lite roligare, gladare. Vi försöker faktiskt själva också att vända trenden och hitta lösningar för att ändå få det här att fungera. Till exempel inom SSR så jobbar vi aktivt med bland annat ett försök att få till stånd en klimatanpassningsfond, ur vilket landets samebyar skulle kunna få hjälp med att anpassa sin renskötsel och markanvändning, i den mån det är möjligt. Ett annat exempel är samarbetet mellan professor Ninnis Rosqvist på Stockholms universitet och Tarfala forskningsstation och min sameby, Levas, där vi ska försöka ta reda på hur klimatförändringarna kan komma att påverka på den lokala nivån, för att sen kunna applicera modellen över hela renskötselområdet.
Vi har precis släppt en ganska fin film om det här som finns att se på framtidsfjäll.se. Så ta er en titt, den är värd att titta på. Och jag tror faktiskt att den här negativa trenden går att vända. Eller åtminstone bromsa upp. Vi måste faktiskt bara våga inse det faktum att det är en pågående klimatförändring just i detta nu. Och Sverige påverkas av den. Vi är en del av Arktis. Det är bara så. Vi måste inse det. Tack. Stort tack. Jag ska hålla mitt löfte och gå vidare. Nu vet jag att det blir ganska olika perspektiv som vi får i den här panelen. Så att ni som vill ställa frågor, ställ gärna frågor som kan vara av generellt intresse. Det är säkert på att alla kanske vill kommentera. Eller om ni har specifika frågor till någon person. Men gör nu inte samma misstag som ofta blir fallet, att man ställer alla frågor till den som talar sist. Utan tänk igenom frågor och försök att notera dem redan nu. Det finns många intressanta perspektiv, inte minst från det du har tagit upp nu, Nila. Johan, vi pratade hela morgonen om möjligheterna för näringslivet och näringslivsutveckling. Det finns också naturligtvis möjligheter och konflikter. Ingen tvekan om det. Jag såg en film som du visade mig för ett tag sedan kring energi, havsbaserad energiutveckling, havsbaserad vindkraft egentligen, som var oerhört spännande och positiv. Så att jag tror att från ditt perspektiv så ser ni ganska mycket på potential och möjlighet. Kan du ge oss en inblick lite grann i de tankar som ni har vad gäller Arktis? Ja, absolut. Tyvärr har jag bara 5 minuter, så den här filmen har vi inte tid att se idag. Men den finns på YouTube om man är intresserad. Du sa i början det där någonting om förkortningar, och DNVGL är ju inte ett alldeles enkelt namn att försöka liksom komma ihåg. Men det finns kanske några som kommer ihåg namnet Det Norske Veritas. Jag ska se om jag lyckas knäppa fram här. Så. DNV står nämligen för Det Norske Veritas, och vi grundades 1864, så att vi är nu 152 år gammalt. Vi har våra rötter i havet, som jag brukar säga. De första 100 åren handlade bara om sjöfart, då vi helt enkelt klassificerade fartyg. Och när Norge sedan hittade olja på 60-talet så var det naturligt för oss att gå in och också godkänna och klassificera oljeplattformar och hela den, så att säga, värdekedjan kring oljan. De sista 10, 15, kanske 20 åren har varit väldigt stort fokus på att börja göra samma sak inom den förnyelsebara energiindustrin, hela den elektriska värdekedjan och sustainability i allmänhet. Så att vi är en stiftelse, och vi rör oss liksom i den här triangeln mellan näringsliv, politik och akademi. Vi försöker vara lite grann ett smörjmedel för att få forskningen in i verkligheten, om man säger så. Så att, nu får jag vända mig om här lite grann. Vi jobbar ju naturligtvis med att certifiera teknologi, certifiera projekt, men vi jobbar ju också med att utveckla regelverken. Och det är där vi ser att vi verkligen kan påverka, när vi kan ta med oss det som händer i forskningsvärlden, skapa nya regelverk och få dem implementerade i industrin. Vi var det största akkrediterade organet att certifiera Kyoto-protokollet till exempel, och vi klassificerar till exempel 27% av alla världens fartyg idag. Så det ger en stor impact när man kan ändra regelverken och ha så stor nedslagsverk, så att säga. Det är bara lite grann att förklara vilka vi är, så att det, så att säga, betyder någonting det vi säger sen. Arktis är ju ett område fullt av resurser och fullt av dilemman. Det kanske som kommer först till vår, så att säga, tanke i alla fall, det är ju det här med sjöfarten och shipping. När isarna smälter så kan man plötsligt börja åka igenom Arktis mot Asien. Det är mellan 20-30% kortare restid, det ger mindre utsläpp och det ger ett antal fördelar, men det ger också en helt ny dimension av risker. Sjöfarten är ju idag den överlägset största risken i Arktis. Många kanske tror att det handlar om oljan, men jämfört med sjöfarten så är den relativt liten per idag. Vi hörde ministern tidigare prata om black coal, eller black carbon. Det är ju i praktiken sot som släpps ut och som förmörkar isen, som gör att den tar upp mer värme. Vi jobbar väldigt mycket med att försöka få in ny teknologi i shippingindustrin för att reducera alla former av utsläpp, inte bara koldioxid, utan också försurande komponenter och black carbon och så vidare. Sjöfartsindustrin är ju en ganska konservativ och ganska långsamt förändrad industri.
Men vi ser ju också nu att de nya regelverken börjar ta fart och de börjar liksom förändra sig. Vi börjar få LNG-drift till exempel och vi börjar redan se hur hybridskepp börjar ta form. Och i Norge har vi nu redan faktiskt den första helelektriska färjan. Så vi ser också hur batteriteknologin börjar göra sitt intåg i sjöfarten, vilket förhoppningsvis kommer att ha stor påverkan på Arktis och utsläppen där. Några ord om olja och gas. I vart fall för Norge, där jag själv då har bott de sista 8 åren, så är så att säga Arktis den nya frontieren. Det är det nya området man har försökt ta sig in i för att också exploatera olja och gas. Väldigt stora resurser finns där. Det har naturligtvis bromsats ner lite grann på grund av det låga oljepriset. Men det är nog naivt att tro att vi kommer stanna vid det. Det kommer förmodligen fortsätta att utforska Arktis efter fler fossila bränslen och så vidare. Oavsett vad man tycker om det så måste det finnas regelverk på plats för att hantera den industrin. Och vi jobbar väldigt hårt med att försöka få regelverken på plats så att det inte ska uppstå oljeutsläpp med förödande konsekvenser. Till exempel att evakuera en oljeplattform och så vidare. Hur evakuerar man en oljeplattform när det är fullt med isberg eller på fast is? Det finns inga livbåtar idag riktigt som är byggda för det och så vidare. Så det krävs mycket ny innovation där och så vidare. Vi ser flera fält i Arktis som redan är utbyggda. Det första är faktiskt Snövit som ligger i norra Norge. Ett stort projekt och som också är den största arbetsgivaren i världens nordligaste stad, Hammerfest. Så att det finns naturligtvis möjligheter med olja och gas, men självklart enorma risker som vi måste hantera. Operational safety har gått igenom lite grann. Det är naturligtvis allting som handlar om is. Det handlar om de kalla temperaturerna. Framförallt handlar det om mörker. Det handlar om de stora avstånden till så att säga land. Allvarliga stormar, svåra stormar och svårt väder och så vidare. Och som jag nämnde, alla de här miljömässiga utmaningarna. Men naturligtvis finns det också väldigt mycket möjligheter i Arktis. Vi har varit igenom några av dem förut. Turism är en av dem. Faktiskt vindkraft, kanske inte så många tror, men både i Norge och Sverige så byggs det idag arktisk vindkraft. Alltså vindkraft långt upp i norr där vi har helt nya utmaningar jämfört med vindkraft i lite mer varmare områden så att säga. Det bildas is på vingarna, det krävs helt nya former av operationella processer för att hantera och operera en vindkraftspark uppe i norr. Vi ser också hur vid horisonten hur nya värdekedjor kring till exempel vätgas kan öppna upp för att producera vätgas med vindkraft och sedan transportera den i flytande form till marknader där det kan behövas. Det är inte kommersiellt gångbart idag, men det kan komma i framtiden och det jobbar vi faktiskt ganska mycket med. Freshwater, naturligtvis en av världens största reservoarer av färskvatten. Om det kan utnyttjas och bli någon form av industri så många om det är inte omöjligt. Men vi har också varit inne på det här med kylning tidigare. Att datacenter och så vidare gärna förläggs upp till norr för att de behöver kyla. Slutligen, vad har den här så att säga governance-rollen och regelverken för att spela den för roll i industrin? Den är naturligtvis oerhört viktig. Det är ju som att så att säga utveckla en sport utan att ha ett regelverk. Man kan inte spela om man inte har regler. Och de reglerna, de måste, eller i vart fall helst komma före man går ut och börjar jobba på riktigt. Så vi vill inte att man ska ut och börja operera i områden där vi inte riktigt vet hur det fungerar och där vi inte har hunnit forska och skapa regelverk som sedan också naturligtvis utvecklas vidare. Det här är min allra sista slide. Det är bara en liten kommentar för det här med klimatet. Klimatdebatten i alla fall i Sverige handlar väldigt ofta om våra egna utsläpp. Och det här är bara en väldigt ny och färsk slide som visar International Energys senaste prognos fram till, jag tror det är 2040. Som bara visar hur Europa kommer reducera sin energiförbrukning lite grann fram till dess. Resten av världen ökar en del, men två länder står helt och hållet ut på kanten här och det är Indien och Kina. Det betyder i praktiken att för att rädda klimatet så måste vi hjälpa Indien och Kina att hitta ett alternativ till kol. Så att det är där som slaget om klimatet står. Vi får liksom inte glömma det, att våra egna utsläpp är nästan helt försumbara i jämförelse med deras utsläpp. Så det är bara min sista kommentar.
Tackar återigen för att visa att det är andra regioner som gäller. Ja, precis. Ja, ni fick några minuter extra. Jag är lite snäll. Lena, Antilad, du jobbar som sagt på internationella enheten. Kan du spela och bara säga ett ord om den internationella enheten också på Länsstyrelsen och sen naturligtvis dina huvudpoäng? Ett ord var ju svårt, men vi jobbar... Några ord. Ta en mikrofon bara, ställ dig vid något. Ja, just det. Med det också. Ja, vi jobbar ju då gränsöverskridande naturligtvis med våra närmaste grannar, Norge, Finland och Ryssland i samband med Nordkalottsamarbeten, Barentssamarbetet, men också inom arktiska frågor och EU-frågor i övrigt i stort också. Då var den där. Ja. Förstå vad som händer runt omkring i världen. Så tänkte jag inleda idag. Och vi finns i Arktis och andra spanar på oss. Och vad spanar de på då? Vi vet att EU har för tanke att göra någon form av arktiskt meddelande, arktisk strategi. Vi vet inte riktigt vad de kommer att kalla det. Men grunden till det, det var att de gjorde någon form av hearing. Jag kommer inte ihåg riktigt när det var, om det var 1,5-2 år sedan. Där man ställde frågor om hur man ser på den arktiska regionen. Och det som var intressant med den med svaren som kom från det var ju att de som befinner sig utanför Arktis tycker att det är miljöfrågan som är den viktigaste frågan och bevarandet. De som fanns inom arktiska området och svarade på den här förfrågan sa att det är näringslivet, tillväxt som är den viktiga frågan och transporter och kommunikationer. Betyder det då att det inte vi är intresserade av miljön när vi bor i det här området? Nej, tvärtom ska jag vilja säga. Utan det handlar om att vi vill växa på ett miljömässigt bra sätt, på ett hållbart sätt. Och ha ett hållbart samhälle uppe i Norden. Och jag tycker det var intressant att höra på forskningen idag. Vi har som sagt var många av de här forskningsinstituten finns i Norrbotten. Vi pratade om Abisko, vi pratade om Eiskat, vi pratade om till Oden som också brukar vara parkerad i Luleå någon gång. Och ur det perspektivet ska jag vilja lyfta just det här med Sverige i Arktis. Vi umgås ju dagligen med våra grannländer där Finland och Norge mer eller mindre har definierat hela landet som Arktis. Medan i Sverige är vi lite som, ja, Arktis. Och speciellt ska jag vilja koppla ihop det här med näringslivet. Forskningen hörde vi och den är stark. Men näringslivet känns som ganska bortglömt i det här sammanhanget när det gäller de arktiska frågorna. Och de tycker jag är viktiga att även också få upp agendan när det gäller då ur det här klimatmässigt och miljömässigt perspektiv. Varusystem. Det är stora system som ska samverka. Vi pratar om industrier, vi pratar om transporter och vi pratar om energitillgång. Ur ett svenskt perspektiv så har ju Norrbotten de högsta utsläppen vad gäller koldioxid. Men det beror ju naturligtvis också på att vi har de tunga industrierna i länet. Vi har stål, vi har gruvindustrin och vi har en del andra verkstadsindustrier. Men tittar vi det här i ett globalt perspektiv runt omkring i världen, då precis som föregångaren här sa så har vi väldigt lite utsläpp. Vi har väldigt ren industri i Norrbotten. Vi har ju också kommit så långt att vi har kunnat ta hand om exempelvis spillvärme som vi tar här värmer upp hus, fjärrvärmefrågorna. Vi har stora flyttningar av Kiruna och där jobbar man ju nu med att kunna ta vara på att bygga en hel stad helt enkelt miljömässigt. Eller flytta delar av en stad i alla fall miljömässigt. Så att om jag ska fortsätta då när det handlar om hur vi kan jobba vidare med det här. Och det är ju konkurrenskraft. Vi är väldigt duktiga på många saker i Norrbotten. Och att jobba tillsammans också över gränserna med våra grannländer Sverige och Norge och Finland. Som tidigare nämnde så finns det rätt många universitet här i området. Och jag kan bara nämna så här, när det gäller Luleå tekniska universitet så finns ett 120-tal forskare som jobbar med energifrågor. Vi har forskat mycket inom energibyggande av hus och andra frågor som är kopplat till stålindustrin. Så vi är långt framme och i det sammanhanget så ska vi vara stolta att kunna sälja också vår kunskap. Vi har tidigare också pratat om att nya system, nya lösningar på en global marknad, att kunna dela med oss av dem. Sen kommer vi ju till den här klimatfrågan också och
Här handlar väl också om balans och vad kan då Arktiska rådet göra? Parisavtalet, det ställer ju stora utmaningar. Fossilfritt samhälle har vi sagt att vi ska ha i Sverige. Vi ska minska de fossila bränslena. Man kan ju tänka sig att det kan leda till någon form av politisk konflikt i de här sammanhangen. Och där är det därför viktigt då att Arktiska rådet finns, att man kan ha kontinuerliga diskussioner, dialoger, att man pratar om att balansera insatser, balansera avveckling och så vidare. Så att jag skulle vilja avsluta där egentligen. Jättebra, stort tack. Balans är viktigt i de här sammanhangen. Vi har hört mycket balanserande under hela dagen idag mellan olika intressen, olika perspektiv. En som troligen kan balansera Arctic Council ganska väl vid det här laget skulle jag tro är Lars Lothar Eiersen. Du har ju jobbat med Arctic, om jag förstår rätt egentligen, med Arctic Council nästan sedan det startade för 20 år sedan i olika sammanhang. Och lett AMAP väldigt länge också. Och AMAP's Arctic Monitoring and Assessment Program, där borde ju verkligen kunskapen finnas vad gäller förändringar i Arktis. Varsågod. Tack ska du ha. Tack för att du får delta på denna markeringen av Arktisk råd 20 år. Jag har inte bara nästan. Jag har deltagit sedan födseln. Det är en intressant väg. Och ingen av oss trodde väl den gången vi hade möte i Kiruna i 1991 och diskuterade det finska initiativet om man skulle starta en övervakning, ett miljösamarbete i Nord. Detta samarbete går tillbaka till Gorbachev och dessa två herrarna. Vi hade kall krig och plötsligt så kommer det detta samarbete mellan dessa två. Och Gorbachev håller en spännande tal i Murmansk 1987 och han säger, varför kan vi inte omgöra Arktisk hav för ett hav med atomubåter till ett fredens hav och ett hav där vi har forskning och utveckling. Det signalet blev tagit av finländarna. Finland startade det som kallas Rovaniemi-processen. Sverige stöttade dem en gång. Kanada stöttade. Norge och USA var väldigt skeptisk. Det var inte bra. Men processen gick och i 1991 kom Rovaniemi-processens signering i Rovaniemi i juni. Så egentligen det 25-årsjubileum och då blev också AMAP startet. Vi blev bett om att övervåka, kartlägga, gör en vetenskaplig värdering av varför har kvinnor i Nord, i Alaska, i Kanada mer miljögifter i morsmjölka än kvinnor som ligger närmare kilden. Är det riktigt att all förorensning i Arktis kommer från Sovjetunionen? Vad är tillstånd? Vad är orsaken till att miljögifter ändrar upp i Arktis? Och det har varit det vi har jobbat med. Och som har varit nämnt tidigare, för att kunna göra en sån jobb så är vi avhängiga av vetenskapliga data. Vetenskapliga data som håller mål och som också kan hålla en rättssak. Flera kemikalieindustrier har prövd att ställa spörsmål. När vi har påpekat att detta kemikalie ändrar upp i Arktis så har vi spurgat, vad är kvaliteten på datan? Och du stilte mig 10 spörsmål som jag ska röka över på 6 minuter. Ska pröva. Vad har Sveriges roll varit? Ja, Sverige har bidragit på flera av dessa områden. Bland annat på miljögifter. Erfaringen från Östersjön. Sverige har kommit in i land med Kanada och Norge och led arbetet på att dokumentera och få en skicklig data på detta. Klima har kommit mer och mer på agendan. Vi levererade första klimarapporten i 1998. IPCC såg inte på Nordområdena den gången, inte modellerna. Arctic Climate Impact Assessment kom i 2004 och det var den som fick Arktisk råd ut av skyggenes dal. Det visade att klimaeffekten var på gång i Arktis och det kom fortare än vad IPCC hade förutsatt. Vad betyder Paris, har du spurt? Men det är en lite vansklig figur. Bortover här har vi då tidsskalan 2100. Här är 2000. Här har du utslipp av i gigaton av karbondioxid. Hvis du bare fortsetter som vi holder på i dag, business as usual, så går den kurven opp her, og du får en økning på hvert fall 4,5 grad globalt. Hvis du følger det som er blitt vedtatt i Paris, så kan vi ende opp på 3,5 økning, men målet er jo ned her. Det som må skje i løpet av de neste årene, det er å få ut nedutslippene, men ikke bare det. Du må få karbon ut av det økosystemet. Det er ikke nok bare å stoppe utslipp, du må kunne høste. Og det er en challenge i industrien. En ting å få ned karbonutslippene, det andre, hvordan i all verden skal du høste karbon ut av systemet? Hva betyr dette for Arktis? Ja, hvis vi ser på områdene nord fra 60 grader, fra Stockholm og nordover, her er en tidsskala. Business as usual, vi får et Arktis som er 12 grader varmere i vinterperioden. Og hva betyr det? Jo, det betyr en masse vatten. Det kommer masse vann ut av Arktis som vil påvirke hele kloden.
Det vill också påverka Arktis, permafrosten tiner. Du får stora ändringar både för transport, för urbefolknings, you name it. AMAP har många rapporter nu. Vi jobbar med nya som ska komma ut i förbindelse med ministermöte i USA om ett års tid, som dokumenterar ända mer på vad detta betyder och de actions som måste tas. Klima och kontaminanter ändrar upp i Arktis, för att se det lite enkelt. Och vad kan man göra? Väl, då vi hade ministermöte i Kiruna så prövde jag att säga att väl, de arktiska staterna plus de nya observatörerna, de 20 länder, de var då ansvariga för 2/3 av CO2-utsläppen. Idag har detta ökt. Dessa 20 länder, hvis de tar action, ja, så har du löst mycket av problemet. Detta är de stora bidragsslutarna. Det är Kina, det är India som du visste, det är EU, det är USA, det är Japan, det är Ryssland. Så där ligger ett utfordring till de arktiska länderna. Och de har sagt i Kiruna-erklaringen, we will take the lead. Och samerna, i lag med inuitna, har skickat ett brev till Arktisk råd. Var är initiativet? Okej, vad har man uppnått? Det man inte är klar över, hvis man inte har följt med historien, är att Arktisk råd och AIPS har bidragit enormt till att reducera förorensningssituationen. Det första vi gjorde, det var att gå lös på radioaktivitetskällan i Ryssland. Vi gjorde stora kartläggningar som var bakgrund för actions på att hugga upp ubåtar och ta sig av radioaktiva fuels. Funnit advice till befolkningen för att reducera exponeringen av det ufödda, alltså under svangerskapet, för att reducera effekterna på nyfödda. Det gick. Så fick vi bruka dessa datan. Och här hade du igen samarbete mellan svenska, norska och kanadiska myndigheter. De tog datan som AMAP hade till Genève och brukte de förhandlingarna för att få etablerat Stockholmavtalen, som väl alla känner till, Minamata-avtalen på kvicksöl. Detta är baserat på vetenskapliga data i stor grad för Arktis, och som man då genom samarbete har klart att förmedla nedåt. Vi är nu inne i detta på klima, och igen har data för Arktis spelat en central roll i de förhandlingar du har haft i Paris och andra städer. Okej, vad gör vi nu? Uavhängigt av vad du klarar att göra på mitigation, så må vi börja med adaptation. För ändringarna blir så stora att man må ändra den måten vi opererar på idag. Enten det gäller näringsliv, det gäller transport, det gäller myndigheterna. Så vi har nu ett stort projekt där vi prövar att bräcka nacken. Vi prövar få natural science, hälsomyndigheter, social science, economy science och jobb i lag. Och det är forskjellig strategi, det är forskjellig metodik vi prövar att blanda samman. Och det är lite av det samma som du har med resilience-projektet. Vi prövar att analysera vad som sker idag, vad som sker framöver och vad man måste göra för att planlägga. Så att du får verktyg som du kan planlägga det som sker framöver. Vi ska leverera första rapport till möte i Alaska om ett års tid. Så detta går ut på international peer review, men detta visar lite av de komplexa tingen vi prövar att se på i detta samarbete. Okej, Arktisk, som jag prövde att säga, det är hur mycket av den förorensningen som slipas ut globalt ändrar upp på grund av transport, med vind, med vann, med älver. Och urbefolkningen är den som får de högsta exponeringen i sig. Den är bara illustrerad av dessa kontaminanter. Ups. Forskjelliga kontaminanter plus klima. Och det är sagt fler, det var en som visar detta med the canary in the mine. Jag brukar barometer. Arktis tar pulsen på klodens tillstånd. Det har den gjort och det gör den fortsatt. Så det att ha skicklig forskning, långsiktig övervakning som kan säkra att vi får de riktiga bilderna och inte ta fel konklusion som man gjorde i 1989. Man trodde att all denna förorensning kom från Sovjetunionen. Den gjorde inte det. Thank you for listening. Stort tack också. Du visar just på den här ändå intressanta processen med att koppla vetenskap ganska snabbt till policy och rätt tuffa policybeslut faktiskt, vilket är ju spännande. Ja, vi fick ett mandat på att vi skulle laga policy relevant recommendations based on science. Och det gjorde att vi fick ett grepp som man tidigare inte har haft när man drev med övervåkning. Övervåkningsrapporten hamnade fort i en hylla på ett bibliotek och så blev det inte brukt. Det är här du hör att ni skickar brev för att stressa på lite grann när man har gjort sina commitments, att man ska ligga i framkant. Det ser vi fram emot, det svaret, inte minst på brevet, så jag hoppas att det kommer också. Många intressanta frågor, men jag har ju lovat att släppa in er. Jag kan inte stå och låtsas som att ni inte finns. Så jag ska låta er ställa frågor också, komma kommentarer. Anders har en, vi börjar där.
Och så räck upp handen så jag ser liksom läget där och där. Bra. 25 år är lång tid i Arktiska rådet. Och du pekade ju på en rad framsteg och framgångar som ändå har skett under de här 25 åren. När du blickar framåt, hur skulle du, om du fick nu önska lite, hur skulle du tycka att det här rådet borde utvecklas eller bör utvecklas för att kunna möta de här enorma utmaningarna som du har visat i de här olika graferna? Det är en bra fråga, och jag kan vara så fräckt att jag hoppas eventuellt att även kanske du också, Nila, vill svara på den. För det är en intressant fråga. Hur kan rådet utvecklas för att faktiskt ge ett bättre stöd? Arktisk råd är baserat på volunteer contributions. Ingenting är mandatory. Det vill säga, hvorvidt vi klarar att få finansiell stötte till något av det vi gör, det avhänger av att någon land tar den idén och vill vara med och köra den. Det gör att vi har klart att lage noen fantastiske rapporter på noen områder, for der har vi fått ressurser fra noen land, mens vi på andre områder ikke har det. Så der har Arktisk Råd en utfordring, det å sikre god finansiering til de prosjektene de starter. At man mer enn i tillegg til denne volunteer kan ha en annen måte å finansiere dette på. Det er en av de utfordringene. Det andre det er dette med integrated. Integrated arbeid blir mer og mer viktig. Vi prøver på det. Och en måte som är någon barriär, det är att det är sånn, i Arktisk råd så är det en del barriärer. De bör man pröva att fjärna lite. Det bör bli lite lättare att jobba på tvärs och få ting till att flyta. Mm. Så lite administrativt må till och en god del finansiellt må till. Och så må man involvera sektorministerierna. Det är sektorministerien som är ansvarlig för mycket av den politiken som berörs. Det är hälsomyndigheter, det är socialt, det är miljö. De må komma in i tillägg till utrikes. Det är det samma som du har i Barents samarbete. Det vill vara tre av mina babies att bringa vidare. Mm. Det är intressant, Arctic Resilience Assessment var ju faktiskt miljödepartementet, alltså miljöministrar, som drog igång det samarbetet. Så att, Nila, du nämnde ju just alltså en ganska tydlig rekommendation att kanske är dags att se över det här med observatörsstatus. Men finns det andra perspektiv när du ser på förändringar av Arktiska rådet som skulle kunna stärka er möjlighet att påverka utvecklingen i Arktis? Ja, alltså det första är ju åtminstone svara på det här brevet, speeda upp och få lite mer action. Det måste ju börja ske någonting. Alltså det måste börja ageras mycket, mycket vassare. Sen kan man ju tänka, alltså jag lyfter ju bara det här, alltså lyfta upp oss från observatörsstatus. Men det kan ju vara så att de länderna som ändå inte är av observatörsstatus, som har en högre status, kanske kan ta med sina länders urfolk i sina delegationer på ett helt annat sätt, involvera oss i ett helt annat sätt, dra nytta av den traditionella kunskapen som vi har och de erfarenheterna som vi har som har levt här i alla tider på Arktis. Jag ska säga det, som sagt, vi hade en intressant workshop när vi sparkade igång Arctic Resilience Assessment där vi gemensamt definierade frågorna mellan forskningen och indigenous knowledge. Och det där är ju extremt, var väldigt viktigt för att påverka den processen. Så det finns mycket att göra där verkligen. Yes, vi hade en fråga där först och sen har vi två där bak. Varsågod. Ja, tack. Jo, det var en fråga till Lars-Otto. När du säger att Arktis är barometern för globen, skulle det vara ett mervärde nu när det sker en utveckling av olika verksamheter att kunna ha något större oberört område för att just kunna följa upp och övervaka? Ska vi ta några frågor? Notera den. Vi hade någon där, jag har lite ordning tror jag. Det var någon där i mitten någonstans. Okej, Marcus, du får också. Där, varsågod. Och där, då har vi tre. Yes. Hej, Marcus Carson, Stockholm Environment Institute och ansvarig för Arctic Resilience Assessment. Många har nu pratat om just den här frågan om samarbete över gränser, olika typer av gränser, disciplinära gränser och så vidare. Och jag undrar vad ni har att föreslå för hur vi kan göra det bättre i era områden. Och vi uppskattar väldigt mycket samarbetet över gränsen mellan AMAP och Arctic Resilience Assessment. Det har gått väldigt,
varit väldigt givande. Okej, samarbeten viktigt. Kan vi klämma in två till kommentarer? Klarar ni av det i panelen? Ja, någon av er, det börjar jag. Åke Rolén från Arctic Marine Solutions. En fråga som är delvis miljö, delvis politik. Ja. Det som händer i Arktis påverkar många länder, till och med bortanför Arktis. Å ena sidan så pratar vi mycket om samarbete och man ska hjälpas åt för att lösa miljöproblem. Samtidigt så har vi den stora björnen i rummet här, Ryssland, där man har sanktioner mot utrustning, mot teknik som är, som DNV säger, den bästa tekniken, den certifierade tekniken. Och risken när man sätter sanktioner, det kan ju vara att folk utvecklar saker som inte är fullt lika bra. Mm. Och har det adresserats i något arktiskt, snedsträckt politiskt forum där man kanske protesterar och säger att det kanske inte är så bra att man använder second best technology i Arktis? Okej, okay, det är intressant. Det går på hög politik. Vi tar den sista kommentaren där också. Varsågod. Ja, jag vill ta upp en strukturell utfordring. Det Arktis som kommer framöver, som många av er har varit inne på, vill ändra sig dramatiskt. Selv om vi överuppfyller Parisavtalen så vill vi se ett Arktis som är väldigt forskjellig från idag. Så vi har ett otroligt dynamiskt natursystem. Och så har vi av naturliga grunder, både nationella och mellomstatliga, mer statiska förvaltningssystem. Kan det vara en utfordring för Arktis råd att jobba mer med metodiken knyttet till hur samfunnet, både statlig och mellomstatlig, hanterar en helt ny situation hvor dynamiken är så stor att de traditionellt förvaltningsregimerna och infrastruktur inte är strukturerat på en sån måte för att mötekomma såna ändringar. Du sa new normal, sa du. Ja, men det blir en new normal vart 50 och 10 år framöver. Det är det som är situationen. Så det är inte någon new normal. Det är ingen trappetrin. Utmärkt, och det är intressant, det här ordet governance, vet jag, det skapar alltid lite shakiness i de här olika sammanhangen. Vi tycker ju att det är jätteroligt i våra olika assessments, men det är inte alltid lika väl mottaget att man ska titta på governance-frågor. Så det här var tre eller fyra väldigt intressanta perspektiv. Den första frågan var direkt riktad till dig, Lars Otto. Någonting som du vill svara på? Ja, det är viktigt att bevara stora delar av Arktis så ubrutet som möjligt. Det är flera grunder till det. Med den ändring du har idag, klimatändringen, så kommer skog norröver på tundran. Du får en ändring i ekologin. Mm. Var ska arterna vara? Människorna kommer norröver. Det blir en press på ökningen på biodiversiteten. Tidigare så har Arktis varit ett jätteviktigt område för fugl som kommer norr, äter om sommaren, drar tillbaka igen, detsamma. Denna migration, hvis du får en ändring både i befolkning och i ekologi, så vill du påverka det globalt, især i transportvägene för fugl. Alltså det är viktigt att ha bevart områder hvor ekosystemet kan vidareföra det som allerede är avhängigt av längre söder, alltså den nord-syd connection. Det är inte bara att ta och bruka allt i norr. Du måste bevara norr på grund av ett större perspektiv här. Det andra, russiska sanktioner. Ja. Vi har jobbat med Ryssland i sedan dag en. Och det har hela tiden varit nödvändigt att vi från väst hade med oss någon dollar. Det är helt klart. Alltså, det får maskineriet att gå runt. Då får du data lite fortare ut. Du får forskare att komma på möte. Betala en flyres. Med Ukraina-konflikten så har detta slått in på flera måter. Bland annat ett svårt projekt som skulle se på det hydrologiska systemet i Sibir på älven och inkludera McKenzie och alla dessa. Det har satt på hold av Världsbanken. Det betalas inte en dollar norröver till detta projekt. Vi har hållit på i 10 år på att få det till och hade ändå fått alla signaturerna utan att betala några pengar till någon som skulle ha i lommorna. Så detta är påverkat. Hur detta kommer. Det som Jan Gunnar tar upp, jätteviktigt, och det är också det som någon har sagt att Arktisk råd må törre omdanna sig så att de kan ta upp denna typ av spörsmål. Det vill ju vara en uppföljning av dels det som föregår i Resilience och i ACA-projektet. Hur möter du framtiden? Hur organiserar du framtiden i Arktis och Arktisk råd? Alltså? Att de må törre att ta upp den diskussionen, det gör de inte idag. Det är det som jag sa, så du tränger att ändra lite på strukturen. För den strukturen idag, det var den samma vi lagade i 1989. Den var förberedd på miljösituation. Den är inte designad för att hantera dagens och framtidens spörsmål. Mm.
Så vi måste höra och lägga ner någon arbetsgrupper, slå dem samman och så måste vi höra och lägga någon ny. Så en någon form av reform även där behöver vi se i alla fall. Ja, det är ju en diskussion. Det är flera sådana papers ute nu som tar upp den diskussionen. Den tror jag är väldigt viktig. Mm. Och att man tar en grundlig diskussion på vad är det man tränger, vad slags tools är det man tränger för framtiden här. Mm. Lena, du pratar ju mycket också om det här med samverkan då, regional samverkan förstås, och det samarbete vi har med Norge, Finland. Det vore intressant att höra lite grann också om hur ni försöker kanske få in Ryssland i det. Frågan kring samverkan som kom upp där, vad bygger den här samverkan? Vad är drivkrafterna? Vad måste man göra för att den ska bli framgångsrik? Ja, när det gäller Ryssland så kan vi säga att det som fungerar bra, det är ju det mänskliga samarbetet. Jag kan säga kulturen, idrotten och de bitarna. Näringslivet är väl så där. Det har väl varit en del av de här sanktionerna som då har slagit igenom. Sen när man säger det här gränsregionala perspektivet när man jobbar över gränserna, så det företagen kanske många gånger lyfter upp, det är ju att regler kan vara besvärliga. Och framförallt att det tar väldigt lång tid innan man kan få till en regelförändring. Så det är väl en sak som är som vi kan säga. Och sen var någon som nämnde det här statliga förvaltningssystemen. Och där finns det ju också där vi märker att även om man då kanske tillhör EU och har samma EU-direktiv, så kan det finnas tolkningar som man kan behöva jobba med också. Att hur man ser på saker och ting. Så att det finns mycket. Mm. Nila, Johan, har ni någon kommentar kring den här gruppen frågor eller vill ni vänta till nästa? Johan, det kommer lite grann om det här med best, alltså best available technology och sådana saker. Det jobbar ni lite grann med. Det. Absolut, och jag tänkte bara lite det som frågan om samarbete som kom där, bara beskriva lite hur vi jobbar, för att vi lägger ungefär 1 miljard kronor per år på forskning själva. 5% av vår totala omsättning. Och det syftar till att komma så pass långt med ett projekt så att man sedan känner sig komfortabel att bjuda in industrin för att ta den tanken vidare och för att sedan kunna göra någon form av regelverk utav det. Och när regelverket finns på plats, då börjar det ta fart ut i industrin. Så att samverkan för oss handlar väldigt mycket om att jobba tillsammans med olika aktörer i industrin. Mm. Samarbetsprojekt som vi kallar för JIPPAR. Rysslandsfrågan, väldigt relevant för oss. Sanktionerna mot Ryssland gäller i allra högsta grad olja och gas. Jag vet inte om det bara är olja och gas, men i vart fall framförallt olja och gas det handlar om. Och det är precis som du säger då, att det riskerar att Ryssland försöker köra det här själva med sin egen, ofta ganska dåliga teknologi. Men samtidigt så är ju oljepriset så lågt nu så att det är ganska stillastående på den industrin och den marknaden. Så att jag vet inte riktigt hur stor risk det är, om jag ska vara ärlig. Det är ganska lugnt uppe i Arktis nu också från den ryska sidan. Mm. Men du nämnde ju förut också i din presentation det här med, och det är ju lite, alltså det är ju alltid, det här för mig blir ju alltid lite absurt på sätt och vis, att med ganska stor entusiasm då hur man ska kunna transportera hela i Arktis då till exempel, vilket känns ju lite tragiskt därför att det är ju precis det som är ett resultat av de klimatförändringar vi ser. Men i alla fall, även där när det gäller Ryssland, alltså hur viktigt är det att de är med i den diskussionen? Därför att väldigt mycket av de här transporterna kommer ju ändå ske norr om Ryssland. Ja, det vill jag bara vara tydlig med, att det är inte så att man är entusiastisk av klimatförändringar på något som helst sätt, absolut inte. Men jag tror att man kan inte stoppa när det finns, dels om det finns väldigt stora värden och dels när möjligheterna öppnar sig att faktiskt köra den transportrutten, så kommer det hända vare sig man gillar det eller inte. Och jag tror bara att det handlar om att man måste på något sätt ligga steget före och se till att händer det någonting så måste man vara förberedd för det. Så att det är inget annat än så. Men Ryssland är ju naturligtvis en väldigt viktig aktör i alla de här områdena. Halva Arktis landområden ligger ju liksom i Ryssland. En väldigt stor del av havet också. Vi har egentligen inte råd i den här, alltså att inte involvera Ryssland. Inte om man tänker på hela Arktis, nej. Nej. Nila, någonting som du vill lägga till i den här diskussionen? Jag tänker lite på den här, alla de här frågorna går egentligen ihop i en. Alltså samarbete och hur förvaltningen och problematiken och även Ryssland. Alltså vi samer, vi ser ju oss som ett enda folk. Mm. Sverige, Norge, Finland, Ryssland. Vi råkar ju bara vara indelade i olika nationer. Det är ju det också som begränsar oss, att vi är indelade i olika stater. Men på något vänster så borde det ju gå att lösa den problematiken även i de här frågorna. Jag tänker, vi har till exempel inom den samiska världen, vi har Samerådet, vi har Samisk parlamentariskt råd som verkar över nationsgränsen, och det fungerar bra. Så att
Varför ska det inte fungera här också? Det är också en intressant fråga. Till viss del, alltså forskning fortsätter ju att bedrivas, helt klart. Ni hade ju också en lyckad expedition, det var väl före sanktionerna i och för sig, ut med ryska nordkusten. Och vi säger ju att det driver samarbete, kan driva samarbete även politiskt. Skulle det kunna vara likadant här? Alltså att vi har ett fungerande samarbete på ursprungsbefolkningsnivå mellan samerna som lever i de här fyra länderna. Kan det driva en mer positiv samverkan även på en högre politisk nivå? Det är min förhoppning i alla fall. Okej, okay, ytterligare frågor. Yes, då har vi två där. Vi har en väldigt starkt viftande, men vi börjar. Kort kommentar till när du sa, Björn Dahlbäck, på forskning. När du sa det här med sanktioner och ryska... Ja. Du kommer få ta den, du måste ha mikrofon, så ta kommentaren. Så, perfekt. Jag tyckte jag pratade så högt. Ja, det tyckte vi om. Men det... ja, du var lite fel ute där, Johan, tror jag. Ja, men det är bra. Ja. Korrekt. Och det var när Sverige, Ryssland och USA gjorde den här fantastiska dubbelvägen, då hände det precis i Ukraina. Mm. Och de signalerna som vi fick från Polar via från Ryssland, det var, nu vill vi ännu hellre se till att det här blir verklighet, den planerade expeditionen. Så det var väldigt tydligt, och jag tror inte vi så ofta har fått så tidigt tillstånd att forska inne på ekonomisk zon som vi fick då, en hel månad före. Det har hänt att vi har fått det samma dag vi har åkt, nämligen. Mm. Så det kan driva på trots allt även inom forskning. Ja, perfekt. Vi har en kommentar där först. Jo, jag tänkte på det. Ni har pratat om samarbetet här och hur viktigt det är och så där vidare. Jag vill ta upp målet igen. Lars Otto, du visar väldigt viktiga saker. Så om du kunde stega tillbaka till temperaturkurvor, kan du det? Temperaturkurvorna. Hur temperaturen i Arktis kommer att utvecklas i framtiden. Just det, när ni ser på den lägsta kursen, den blåa, det är om vi lyckas med de här 1,5 graderna som Paris satt upp. Det är 6 grader i Arktis. Mm. Om du pekar på var vi är just nu i kurvan, 2010 eller 2020 där någonstans, så ser ni hur långt vi har kvar. Och så hör jag då Johan Sandberg säga att vi måste ju ändå borra upp oljan. Det kan ni ju glömma, att vi kan lämna den. Jag blir jätterädd. Det är skrämmande. Du visade också, Johan, hur Kina och Indien kommer att utvecklas i framtiden. Är det inte så att vi måste göra mycket större insats här än börja borra efter mer olja? Mm. Och Norge beslutar att flytta gränsen längre norrut. Hur kan man göra detta under vetskapen att vi är bara en bit på väg? Och den förändring vi ser i Abisko nu, du tog fram renbetet. Vi har våren, snösmältningen kommer en månad tidigare än för 20 år sedan. Det kanske ger en känsla. Margot får köra in sin snöskoter en månad tidigare. Vi måste ta det här på allvar. Tack. Och Johan, jag vet att det är samma svar igen, så att säga, att det är en realitet också. Men det är ju ganska intressant, därför att ni är ett stort bolag. Ni har väldigt mycket forskning. Och näringslivet har ju en väldigt stor påverkan också på vilka val vi gör i framtiden. Och ni har ju dessutom mycket forskning som visar att det kommer väldigt många andra möjliga former att utvinna energi. Hur ser du på det ansvaret? För jag reagerade också lite grann på den där... Ja, ursäkta om det missuppfattades. Det är verkligen inte så att vi stödjer utbyggnaden av oljeproduktion i Arktis på något sätt. Utan den händer ju vare sig man tycker om det eller inte. Självklart är det liksom ingenting vi önskar på något sätt. Men ibland får man nästan göra den här liknelsen med att ingen vill ha krig, men alla vill ju ha krigets lagar på något sätt. Det måste på något sätt finnas ett regelverk för att undvika katastrofer om någon skulle ge sig upp dit i alla fall. Men jag vill bara ta upp en poäng då. Därför att det finns ingen industri i hela världen som har så mycket pengar som oljan. Och de gör lite grann som de vill. Och ibland så öppnas också möjligheter där. Statoil till exempel, som är det stora norska oljebolaget, de har också gjort sina egna prognoser på oljepriset och börjat känna att vi ska göra något mer än bara producera olja. De tar då en stor del av sina pengar och satsar på förnyelsebar energi, och de satsar på ny teknologi inom förnyelsebar energi. Teknologi som egentligen är siktat på just Kina och Indien och den delen av världen som kommer få svårt att utveckla så dyr teknologi själva. Så att i Norge i alla fall så händer detta idag, att oljebolagen börjar ta ansvar.
Och sen försöker vi även få andra oljebolag att gå i samma riktning som Statoil. Men förhoppningsvis så kommer det inte bli någon utbyggnad i Arktis. Förhoppningsvis håller sig oljan så pass billig så att ingen ger sig upp dit. Eller andra energislag slår ut. Ja. Ja, vi ska se. Vi hade en fråga där. Var det en kommentar på just den här? Har vi mikrofonen där? Yes. Det är bra, nu hettar det till lite. Det här. Ska vara. Jo, i den regionala havskonventionen OSPAR så har man mandat att kunna reglera offshore-industrin. Och man har rådighet över en stor arktisk område. Har du några råd på, kan man göra något bättre där för att uppgradera det som man där görs så att det blir mer anpassad till arktiska förhållanden och mest mera best technology så att säga i relation till Arktis? Vi gör så här, det är bara 4 minuter kvar. Okej, okay. En kort kommentar och en kort kommentar. Vi kör så, 2 korta. Och sen får ni liksom ta några kort. Vi ska nämligen ge Andres möjlighet också att få några minuter och avsluta det hela. En jättekort kommentar. Ja. Jag tror att man ska vara lite försiktig när man pekar på oljeindustrin. För att när det borras i USA så är det amerikanska staten som ger ut licenser som oljebolagen får skaffa sig. När det borras i Norge så har man en demokratiskt vald regering som sen ger ut licenser. I alla de arktiska staterna så finns det en mer eller mindre demokratisk process. Så det är länder som man ska protestera mot. Man ska inte protestera mot oljebolagen. De letar efter olja där de får. Och tillståndet ges av stater. Det tror jag är väldigt viktigt att komma ihåg. Och de påverkar förstås aldrig stater heller, oljeindustrin. Ja, kanske lite åt det hållet tänkte jag också. Det här sista diskussionen. Lena Nilsson heter jag, Arkum, Umeå universitet. Det handlar ju om past dependence, pratar man om, spårberoende. Alltså hur fast är vi i gamla hjulspår? Hur mycket kan vi bryta det i Arktis? Och nu fick jag bara kommentera. Helst skulle jag vilja ha kommentarer från er. Hur fast sitter vi i de här hjulspåren? Men det är väl en bra slutkläm. Alltså den här oljediskussionen, vet jag, den kan fortsätta länge. Och den hade vi gärna spelat upp i panelen innan också. Men det blev inte så. Det här är en spännande fråga. Den kan fortsätta. Men den här sista frågan då, om vi tar den. Om vi lämnar oljan ut igen. Fast i gamla hjulspår. Det är ju aldrig vi förstås i det här rummet. Men de som nu är fast i gamla hjulspår, nytt tänkande, vad kan vi göra om vi verkligen vill se positiva förändringar i hur vi arbetar i Arktis? Har ni något klart och tydligt råd att ge? Vad är viktigt? Jag vet att det här är ju en jättesvår fråga. Vem vill börja? Jag tycker alla bör resa ut från Stockholm och komma upp och se verkligheten. Ut för Stockholm, ut och se verkligheten. Det är bra, vi tar gärna det ad notum. Så att vi nästa gång kör någon annanstans. Kanske uppe i Kiruna eller någon annanstans. Vad säger du, Lena? Jag kan nästan bara hålla mig, kom upp till Norrbotten. Ja, vad ska man säga. Det är väl bara att hålla med. Det är ett fantastiskt område i Arktis. Och det är självklart, det ska bevaras. Så är det ju. Och samtidigt så måste man på något sätt ha ett fokus på att inte glömma av det. Och det är också att en mänsklig närvaro där uppe som gör att vi har ett fokus på det. Hade det inte funnits aktiviteter och mänsklig närvaro så hade man ju inte riktigt vetat om vad som händer heller. Mm. Lars Otto, du har som sagt var länge jobbat med Arktiska rådet. Har man kört, är man i hjulspår, har man kört i diket? Eller hur kan man gå vidare och hitta nya vägar? Mm. Det blir väl lite fel att säga att du ska bevara Arktis som det är eller som det var. Det klarar du inte. Arktis är i ändring och det vill alltid vara. Men det du kan pröva att ändra det är de starkaste effekten av mänsklig aktivitet. Så detta med förorensning och exponering av urbefolkningen som bor i norr, det kan du göra med. Om du kan få det ner i löpet av en period på 50-100 år. Någon av dessa miljögifterna, de tar 100 år till du är kvitt i. Det är så mycket av det ute. PCB, särskilt om det är förbjudet. Det är så mycket brukt i maling och konstruktioner alltså att den är där länge. Och du till att du brukar DDT mot malaria, det vill ändå upp i Arktis. Klima. CO2-mängden ute i hav nu är så stor att det tar 1000 år för du får pH tillbaka. Havförsuring är en långsiktig, akkurat som resten av klimat, det är långsiktiga ting. Så du klarar inte att bevara Arktis som det var. Du får ett nytt Arktis, men du kan försöka bremsa upp den processen så att det är något av det som det var för.
Och då är det ett tidsperspektiv. Vi har ganska en kort tid hvis du ska göra det här. Hvis ikke så får du ett helt annat Arktis och du får en helt annan klode. Så det haster att du får beslutningstakare som tar det på allvar, men som också brukar forskning till att ta de riktiga beslutningarna. När du ska sätta igång adaptation, att du inte startar ut på fel raske väg, gå den vägen, för att det är det enklaste. Det har du sett många exempel på, att det enklaste är inte alltid den bästa lösningen. Långsiktighet måste in också. Ja, stort tack till panelen, fantastiskt. Det var härligt med att det kunde bli en sån livlig diskussion kring flera olika perspektiv, miljö och klimat. Det engagerar, men det visar också det som vi faktiskt hade den första timmen, hur vikten av att ha ett holistiskt perspektiv. Det här handlar inte om miljö och klimat separerat från utvecklingsfrågor, ekonomi och så vidare. Så stort tack till panelen. Och ni kan få sätta er så ni vilar. Och så lämnar jag över till Andres. Vi har haft en lång dag, Andres. Vi sa vi det? Även en ambassadör blir lite trött, som ni märker. Men jag lämnar i alla fall över till dig för att sammanfatta nu hela den här dagen. Precis. Det tänkte jag inte göra. Däremot tänkte jag säga så här. Jag inledde ju den här morgonen med att säga att en sån här heldagskonferens om Arktis är ju något av en julafton för en Arktisambassadör. Nu när dagen nästan är slut så kan jag konstatera att det blev en väldigt, väldigt bra julafton. Det blev det därför att vi har haft fantastiska moderatorer. Peter Schöld, tack. Björn, tack. Och Johan, tack. Du gjorde till och med två stycken, så du får dubbelt tack. Också tack till alla panelister. Till publiken såklart. Jag vill ge ett extra tack till Norge som på något sätt har varit här och delvis präglat den här konferensen. Ni är en otroligt viktig samarbetspartner och jag är helt övertygad om att de svensk-norska arktisrelationerna har potential att utvecklas ytterligare. Och sen slutligen ett stort tack till Utrikespolitiska institutet för gott samarbete och för att vi har fått vara i de här lokalerna. Avslutningsvis bara säga, jag tror att efter att ha lyssnat på våra ministrar, vår miljöminister, vår utrikesminister, vår forskningsminister, så tycker jag i varje fall att det står klart att den svenska arktispolitiken är ambitiös, att den har en vilja att utvecklas ytterligare, att den är sammanhängande och bred. Det är klimat, det är näringsliv, det är forskning och så finns det självklart ett stort antal andra aspekter som vi inte har tagit upp här idag. Säkerhetspolitiken är en sån. Och jag tror att alla vi som på tjänstemannanivå i regeringskansliet jobbar med arktiska frågor, Jeanette och Petter och Jorid på Miljödepartementet och Elinor och jag på Utrikesdepartementet, kommer att ta med oss den här inspirationen och energin och göra vad vi kan för att driva de här i vissa fall existentiella frågorna faktiskt framåt. Avslutningsvis också notera att det är ju inte bara som du mycket riktigt påpekar, Nila. Det här är inte en fråga för regeringskansliet, kanske ens i första hand. Det man har märkt också här idag, det är det otroliga engagemanget som finns i regionerna, från det civila samhället, forskningssamhället och så vidare. Så att det vår arktiska engagemang är brett, starkt och under utveckling. Stort tack till allihopa. Det har varit en fantastisk dag.